lager kläder ska man ha. Mhm. 8. Det beror på om man ska bada. Det här vet jag, det tränade jag på. Jag bara hurra! Fail. Så. Bra. Då blir jag bara rätt. Här. Micke, vad har du nu gjort? Det stod det 0 steg 0 grader. Alltså då ska det ju vara... men hur fan, vi tittar! Akta er nu. Jag kan fixa det här. Nej. Jo. Nej, jag kan. Jag är bättre än mig. Nej. Man ska faktiskt peppa varandra. Man ska klättra, det är det som är meningen. Nej, de sa att man skulle peppa pinnar. Det är roligare att klättra. Ja, lycka till. Och för det... Jag lovar, jag kommer få ner den före dig. Jag har den redan nere. Nej! Satan! Jag kanske ramlar ner i hålet där. Nej! Vi kan inte få ner den, vi kan inte få ner den nu. Okej, akta dig nu. Nej, jag tar ner den. Akta dig! Ja. Har jag väl utklätt? Jag ska det gäller. Akta dig! Han bor i en aminemen eller någon. Har du inte? Va? Jaha, nej. Jag trodde du menade trädet bara. Va, de skickar någonting. Och kanske de också är framme. Det var lustigt. Lag 2, fråga 5. 5? Ja. Vad står det? Vad ska du undvika i kyla? Fukt. Är det? Vilket? Ja, då läste jag på de bra sakerna. Ja. Titta. Ja, vad frågan? Det... Ja. Jag lägger lappen. Ja. Ja, titta då. Kan ni visa? Men man måste tänka på först om man ska göra det. Nej du, eller hur? Ja, det ska vi. Det går inte. Jo, det går visst. Fabian, har ni allt det här fina? Vad jobbigt. Har ni allt det här fina i? Tack för Det här är stålull, Svinto. Jag tar det här batteriet. Kan inte ligga kvar där. Nu kortsluter jag den här. Hur kan det bli så? Vad luktar illa.
Ja, den var jätterolig. Nej, här kommer vi. Det var bara bälten. Nej, sluta. Jag vill inte ha allt. Jag tänkte att du skulle ta ett kort på mig med min Här. kamera när vi kommer. Oj. Här, nu får du ta.